Välkomna till den här presentationen om migration. Och själva ordet migration kommer från latinets migratio som betyder flytta eller vandra. Och det finns alltså en mängd olika begrepp här nu som är förknippade med migration. Urbanisering, EU-migrant, asyl, emigration, flykting, tillfällig migration och så vidare. Så det är ett aktuellt, ständigt aktuellt tema kan man väl säga för mänskligheten. De äldsta spåren av den moderna människan, Homo sapiens, har alla hittats i Afrika. Och de allra äldsta beläggen för Homo sapiens är ungefär 300 000 år gamla. Och för ungefär 100 000 år sedan så började människan söka sig utanför Afrikas områden. Och på den arabiska halvön upp mot dagens Israel har man hittat då spår utav, som är ungefär 100 000 år gamla, från människor, Homo sapiens. Och under den första vågen av migration tycks det som att människan i första hand sökte sig österut till dagens Indien och Australien. Så visar arkeologiska fynd att människor kom dit för ungefär 70 000 år sedan. Till Australien och till Asien så kom det senare också senare vågor utav människor som migrerade. Och till Europa så tror man att människan kom för ungefär 40 till 35 000 år sedan. Och via Berings sund tog sig då Homo sapiens vidare till Nord- och Sydamerika. Och de äldsta säkra fynden från Nordamerika är cirka 13 000 år gamla och de äldsta säkra från Sydamerika ungefär 10 000 år. Så att människan har verkligen migrerat, rört på sig, flyttat. Påskön med sina märkliga stenfigurer mitt ute i Stilla havet är ett bra exempel på människans förmåga och vilja att migrera, att flytta. Och till Påskön kom hon från Asien och den polynesiska övärlden för drygt 1000 år sedan. Kanske redan för 1700 år sedan. Och hon kom med kanoter. Närmsta ö som har varit bebodd är Pitcairn. Och den ligger ungefär drygt 200 mil västerut. Tahiti, som har en ursprungskultur som har tydliga likheter med Påsköns, ligger ytterligare 220 mil västerut. Och de första invånarna som kom på Påskön hade paddlat alltså hundratals mil utan att veta när de skulle träffa på en beboelig ö. Och det måste väl ändå ses som en av mänsklighetens större och modigare bravader. Idag tillhör Påskön Chile och det är cirka 360 mil fågelvägen. Och för att jämföra så Sverige är ungefär 160 mil från Smygehuk i söder till Treriksröset i norr. Mastig kanotresa med andra ord. För 10 000 år sedan levde i stort sett alla människor som nomader. Och att flytta var en självklar del av årscykeln. Och det är alltså först på senare år som vi har blivit bofasta. Och nomaderna, de levde på ett sätt då som jägare och samlare har vi levt innan. Så att vi har alltså ständigt varit i rörelse och det är alltså först på senare år som vi har blivit bofasta. Vi ska titta på några ytterligare mönster och trender när det kommer till migration och människor. De allra flesta flyttningarna i världen sker inom länder och från landsbygd in till staden. Och på den här bilden som är från sekelskiftet flyttar en familj in till Örebro. Förmodligen för att arbeta i någon av stadens fabriker. Kanske de skulle ta arbete i någon av skofabrikerna. Miljontals människor flyttar årligen in från landsbygden till staden. 1850 så levde ungefär 3% av jordens befolkning i städer. Och 100 år senare, 1950, så var den siffran 30%. Och idag så räknar vi med att ungefär hälften av jordens befolkning bor i en stad. Så det här är ett kraftfullt mönster inom migrationen, urbaniseringen. I Asien växer många städer så det knakar och Jakarta i Indonesien är idag en av världens megastäder. 1870 var Stockholm med sina 136 000 invånare mer än dubbelt så stor som Jakarta eller Batavia som det då hette.
Idag har Jakarta drygt 10 miljoner invånare och hela Storjakarta har mer än 30 miljoner invånare. Och det märks, inte minst i trafiken. Så urbaniseringen utmanar också våra politiker och makthavare för att se hur saker och ting ska ordnas. Enligt FNs beräkningar migrerade 2015 244 miljoner människor mellan olika länder. Och trenden är att fler flyttar till ett annat land. Det vill säga människor migrerar. Och då måste vi naturligtvis ställa oss frågan, varför flyttar människor? Och här kan vi använda begreppsparet framtvingad migration och frivillig migration för att förstå de här orsakerna. Bakom de här siffrorna över migration mellan länder så döljer sig naturligtvis massor av olika orsaker till den här flytten. Det kan vara sol och värme och lägre skatt för svenska pensionärer som flyttar till exempelvis Spanien eller Portugal. Eller det kan vara flyktingar som söker skydd och trygghet från krig och förtryck. De som flyr sitt land på grund av krig eller förföljelse och som inte kan återvända är flykting och enligt internationell lag så har de då rätt att söka asyl. Att söka sig till ett annat land på grund av klimatförändringar eller av ekonomiska skäl räknas alltså än så länge inte då av exempelvis FN som ett giltigt flyktingskäl. Världens största flyktingläger, Dadaab, ligger i Kenya och rymmer mer än 300 000 flyktingar från framförallt Somalia. Och de allra flesta som flyr undan krig och konflikter och förföljelser gör det inom sitt eget land. Och det då kallas man för internflyktingar. Och den här bilden visar ett läge för internflyktingar i Syrien. En liten del av de som flyr söker skydd, asyl i ett annat land. Och att söka asyl är alltså en mänsklig rättighet. Och så här såg statistiken ut 2016 och det blir sammanlagt drygt 65 miljoner människor som var på flykt alltså 2016. Ett vanligt sätt att analysera orsaker till migration är att undersöka push-faktorerna, till exempel krig, svält och arbetslöshet, det vill säga faktorer som tvingar eller knuffar bort människor. Från ursprungsplatsen till den nya destinationen. Pullfaktorerna är allt sånt som lockar människor till en plats. Till exempel då omvänt arbete. Och det kan också naturligtvis vara kärlek. Det kan vara gott klimat. Det kan vara frihet och så vidare. Och idag, det vi har tittat på det är alltså Everett Lees modell. Om hur människor, varför människor väljer att migrera. Och hur de väljer de nya den nya platsen, den nya destinationen för sin migration. Och vi kan alltså tänka oss att det finns många pushfaktorer som får en människa, en familj att emigrera. Och självklart finns det också en del som håller oss kvar hemma som till exempel språket, jobbet, vänner och så vidare. Den nya platsen lockar förstås med nya möjligheter men har också en del som kan verka skrämmande eller rent av frånstötande som återigen då till exempel språk, kultur. Man kanske är rädd att bli ensam och så vidare. Everett Lee funderade också över den fysiska flytten från hemlandet till det nya landet. Och olika hinder på vägen mot det nya landet vägs in innan vi väljer att migrera, säger Everett Lees modell. Och ett exempel på hinder kan vara väldigt fysiska hinder som avstånd. Och det kan vara hav och det kan vara berg, det kan vara floder och så vidare. Och naturligtvis en mur som här Berlinmuren eller det kan vara i form av en gränskontroll som den här mellan Danmark och Sverige. Så push- och pull-faktorer vägs samman men också då att vi kan se hindren på vägen. När vi analyserar orsaker till människors flytt, migration. Personerna på bilden är alla svenska amerikaner och hur tog de då sina beslut? Var pushfaktorerna tillräckliga för att tvinga dem att flytta? Och var pullfaktorerna tillräckliga för att locka? Och var hindren överkomliga?
Och det här är då ett sånt här vykort som kunde locka med ett så kallat Amerika-vykort som kanske kunde locka människor att ta ett beslut att flytta till, migrera till Nordamerika till exempel. Och det var allt för denna gång. Tack så mycket!